Llave. Ready? We are back on track. Second retract. I'm going to put my finger on the finger. Somebody, somebody, somebody. Stone, stone. Hej och flytta sängen. Flytta sängen. Stopp. Skaffa kikare. Just kidding. At the other end, a private army defending impregnable vaults containing minimal Okay, next stop, maintenance. Jag försökte det här själv. Jag är ensam en gång, men det gick inte. Jag kommer först! Eller inte. Vad ser du vad Simon? Jag tar gubben först. Fixar. Min gubbe. Well, judging from the lack of terrified screams, I will assume you made it through the uncharted tunnel and into the den of strong militiamen. I'm doing this. Now, let's see what he has for us in the world. Han flyger! Han dog inte, gubben! Jag högg han med yxan, han dog inte. Lagg i sönder. Lagg i sönder. Jag högg han i huvudet. Jag högg honom och sånt där. Han bara ligger och bara reser upp igen. Han får plocka saker. Lota grejer. Gick
fan on it, no. Then they mortar. Well, judging from the lack of terrified screams, I will assume you made it through the uncharted tunnel and into the den of strung out militia. Good. Things are going according to plan, huh? Now, let's see what he has for us in the vault this time. Be careful in this area. Mr. personal bodyguards. They know their soldiers and they will know you are not one of them, no matter what uniform you are wearing. Ta storsidan. Så där är en kamera. Kamera, där är det. Där. Vad fan är det då? Kamera så...
Mamá Google. Tedd mig här in, tedd mig här in. Han kommer här. Han går förbi där. Han går förbi där. Nu är kameran, kameran där igen. Den där kameran ser. Man kan skjuta kameran, skjuta man kameran, skjuta man gubben. Ser gubben ens. Man skjuter kameran. Do not give up on a locked door. Why not ask the guard nicely for the key? Extra hudan. Gå med solsulan. Jag vill ha med den här. Vi kör lite av. Jag är fast här. Nej, kom han hit. Vart ska jag backa? Kan inte backa hans. Finns ingen som att backa. Kommer. Rast. Dåligt skit han har. Äntligen vill jag ha fixat att han har. Stånd och sula. Ge mig minigranskare som skjuter. Ge mig hans minigranskare. Stånda då. Nu kommer han där. Var shotgun han? Shotgun han. Sorry, the CCTV image is a little blurry. Was that a gun made of gold? Good thinking. Always check the safe. Ah. Then, här är det hans. Här är det. Nu kommer det här och hans. Var är ni? Bra. Fram. Jag ser inte. Här är det. Stor snullan. Yes, I win. Did you make it? Hang on. How good. The good thing. Fine. You're holding a key card. Of course.
changed the combination. 2-2. Vad händer? Det blir ju sig själv. Vad händer? Jag rör inte spaken. Det rör sig av sig själv. Självt. Vad händer egentligen? Vad fan är det? 2-2. Ja, vänta. Fucka. Allting fuckar upp sig här. Vad händer? Jag rör inte spaken. 7-8. Det rör sig av sig självt. Jag rör inte spaken. Det rör sig av sig självt. Rör inte sig spaken när det rör sig av sig självt. Det bara rasar på siffrorna. Siffrorna bara rasar fram här. 7-8. 17. Den här kontrollen fuckar upp sig så mycket. Där. 17. 17 i stånd. Such a lot of effort for such a little file. Makes you wonder what's in there, no? Stop. It looks like they have sealed off the drainage pipe you used to get in here. You will have to find another way out. Good. What's good? Extra guards just arrived. Be careful. Ett och tre. Guldet, för fan. Ta guldet från framme. Tryck då. Ta guldet från fan. Klaga på. Det är lättare där. Tavla. Jag har lite blod kvar. Jag har lite lot kvar. Jag kan inte ta kameran. Ta. Jag kan inte ta kameran. Jag kan inte ta tavlan. Tavlan går inte att ta för. Min bag är för full. Var är ni? Hittar den ut. Nästan. Var är ni annars? Här får två lot-grejer. Två lot-grejer här. Anda por aquí. Lo vi hace un rato. Por el shotgun. Jag vill ha mer.
Yo, mira, mira. Ammunizione. Che non fa parlare? Teo. The water is full of attack boats. You will need to be careful. Stop, wait. Yeah. Stop. Fliege, fliege, ja! Fliege mal auf, Alter! Stopp, fahren! Schon Wolf, Wolf! I have something to report. Mr. Rubio just asked for his private attack helicopter and a minigun and 2 pounds of cocaine. This would be a good time to leave, I think. Wolf. Proviamo a flore e dice, mi duffa, mi dughi, parliamo. Tonne. Cioè... Hold it right there. Okay, you're good to go. Hey, you made it. Hope everything went to plan. Mr. Madrazo only got back from the club a few hours ago. I probably set a new record for overtime. Yeah, we're good here. Oh.
Look at this. The perfect end to a party. The survivors. I'm going pretty hard, huh? It's been emotional. Why don't you sit down and stop making a fool of yourself? I don't even know who she is. We spent a week together in Tulum, asshole. Come on. Let's go sit over here. Fuck. Come, sit. So, success? Thank fuck. Excellent. Fucking wait till my dad hears about this. Excellent. Hey, Dad. Yeah, no, this'll be quick. Just wanted to let you know that Strickler thing, the files, yeah, I did it. No, they're in my hand. I took care of it. It's done. Yes. So I was thinking that maybe you and I could sit down again and talk about that crypto deal or that condo project that I mentioned, remember? Dad, hello? The service here, it's just fucking third world, you know? Where were we? Yes, payment. Right. But give them the money. Yes, sir. Okay. And now that you know the drill, I say keep hitting that son of a bitch. He's always dropping money on flashy shit, trying to flex like some big man. Clean him the fuck out. You could bring anything to Jorge here. He'll fence it for you, no questions asked. You got it. El Rubio's recurring fucking nightmare. I love it. I don't even know if I want to look at these. Excuse me. What can I get you? Some fresh OJ? Coconut water? Oh, no, thanks. Nah. Really don't want to go, but... No. Life. Shit. Fuck. I love you guys so much. You're hardcore, Mrs. M. Wild night. I'm gonna Let's miss do it again you. Sometime. Bye. Bye. Nothing at all. It's over. This means a lot. Come on. The least we can do is offer you some champagne. That's Trevor. Sleep for a week. Det blåser! Det fastnar loading.
Fuga Stefan, Stefan, Fuga Stefan, är inte minst. Så här. Invita mig. Usha! Jag vill spela med han i lön var jag på buss. Jag sa 70 dagar. Om jag ger färg. Skrik, rage up. Dagens spin. I kasinot. På mina bilar med det. Vina bilar allt möjligt. Det är som en kasinot. Kan vina bil allting allt möjligt. Bra. How many idiots in one day? Sparar. Han fuskar. Man stänger av, man lämnar spelet. Man lämnar spelet, stänger av spelet. Precis när man vinner någonting så kan man få spinna på nytt. Kan man spinna på nytt. Och spinna kan man spinna på nytt. Kan man spinna på nytt, spinna på nytt. Spinna på nytt. Stefan kan säga att han vill hjälpa sina aktier. Stopp. Flyg hit och bara mosa på. Bara mosa honom. Så lyfter han precis när han kommer med Operation Mark 2. Han såg att han kommer med Operation Mark 2 och lämnar han. Stand your ground. Åh, smart. Han blir skitskraj. Så att han kommer med Operation Mark 2. Stand your ground. There you go, all dick. Stolna. 900. Jag fick 900 dollar. Stolna dollar. Vi avslutar den här videon med att... Spännande.
Springart.